Hej allihopa! Tja! Här är två lite halvt låsiga tjejer som börjar den här vloggen, för vi har nämligen gjort lite uppvärmning här hemma, för vi ska ta och köra ett litet improviserat benpass utomhus här på gården idag. Ja, för nu är det ju som det är, vi ska helst undvika gym. Du kör ett litet pass hemma. Ja, och den här vloggen, den ska handla om våra bästa tips för hur man blir en bättre hoppryttare och kanske det som vi själva har provat och märkt att det funkar på oss. Ja. Så vi tänkte att genom den här vloggen kommer vi att dela med oss av våra tips helt enkelt. Så vi hoppas att ni ska tycka att det är kul. Och Anna, ett tips, det är ju faktiskt att träna upp sin egen fysik själv. Och det gäller ju inte bara om du ska bli en bättre hoppryttare utan även dressyrryttare. Men jag tänker att om man jämför hopp och dressyrryttare, finns det några specifika muskler som hoppryttare kanske benefitar av att vara starka i? Alltså jag skulle säga att jag tycker nog egentligen att man ska tänka på samma grejer, för att man behöver ju en väldigt stark bål i båda grenarna så att man inte kanske trillar framåt i hoppningen eller att man inte orkar sätta sig tillbaka mellan två hinder till exempel. Mm. Men framförallt så står man ju mycket upp i lätt sits när man rider hoppning, ja. Så benen är ju viktiga där. Det är det jag tänker, jag tror att hoppryttare, de behöver nog ha starkare lårmuskler, och speciellt framsida lår, för det är ju de mycket som man använder när man står upp i lätt sits. Och sen även ländrygg tänker jag på, för det vet jag om när jag har stått mycket upp i lätt sits, alltså det suger mycket i ländryggen. Det gör det verkligen. När man typ är ute och konditionstränar hästarna eller sånt, så får man ju alltid träningsvärk i ländrygg och ben. Mm, precis. Men nu tänkte vi ta och göra ett litet roligt pass när vi ska prova att använda oss av gårdens redskap och se om vi kan få till ett bra benpass helt enkelt. Så att ni kanske kan få lite inspiration också ifall ni precis som oss inte vill åka till gymmet nu. Och nu så ska vi prova att göra squats med en boom på axlarna och se hur det går. Det var något som jag fick upp i min skalle igår kväll när jag skulle sova. Och jag och Emma, vi har såna här resistance band. Och det är väl inget måste egentligen, men jag tycker att det är ganska skönt för att man får lite stöd på benen. Men det är helt valfritt. Vad kan en bom väga, Emma? Ja, den är ju inte jättetung. Den sitter ju inte görbekvämt. Men vi ska köra frontsquat då, Emma. Jo. Det är nog betydligt bättre, ja. Får nu bara, vi håller så här typ. Ja. Hur brett kör vi då? Ja, men axelbrett. Och jag kommer att ta hjälp av våra Minerals by Nordic byttor. Och grejen är att den här med Active Mineral Mix, den är egentligen tyngre än den här. Men vi har använt den här medan den här är ny. Så nu skulle jag säga att de väger lika mycket. Och så ska jag köra utfallsteg med dem. Och sen med det här bandet som jag har på låren också. Och jag tänkte istället köra, nu ska vi se, vad heter det här, va? Ja, men sumo squats. Sumo squats, ja. Och jag måste bara hitta balansen här först, för det här är ju ingen slät stabbatbräda. Men, ja, men det ska nog gå bra. Och då tänker man liksom att tårna ska peka lite utåt och man ska stå ganska brett med benen. Och de musklerna som får jobba är liksom insida lår. Och så ska man försöka vara så rakt som möjligt i ryggen. Något som jag tycker är jättesvårt. Men det är bara att jobba på. Jag var lite balansövning också kan jag säga. Ja, men det var ju faktiskt ganska jobbigt. Jag känner också att mina ben börjar redan suga lite i. Nu är jag sugen på att prova vår uppsittningspall också. Och se om man kan använda den till något skojsigt, tänker jag. Nu är den här, vår älskade uppsittningspall. Och nu ska jag prova att göra något som heter Bulgarian Split Squats på den. Också bra för att träna upp framsida lår, men precis som många andra benövningar så tränar du hela benen. Och om du vill fokusera mer på framsida så har du foten nära pallen. Och om du vill fokusera mer på rumpa så tar du ut benet lite mer. Yes. Och nu står jag väl ganska så nära skulle jag säga. Så nu tränar jag nog lite mer framsida. Jag kan istället gå ut så här långt till och med. Och då tränar jag mer rumpa och baksida. Men det blir också lite svårare för mig att hålla balansen skulle jag säga. Så ja, rolig men klurig övning och väldigt bra för att träna på väldigt bra för att träna på liksidigheten också i benen.
En lite mer högintensiv övning som jag bara tänkte visa också, så man kan kanske klämma ur det allra sista av energin ur, det är med hjälp av en sån här, det behöver egentligen inte ens vara en uppsittningspall, det kan vara vad som helst. Men att man ska ha snabba tår, nu är jag inte snabb kan jag meddela, men att man snabbt som man bara kan, dunk, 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 dunk. Och är man en riktig atlet så kan man ju också hoppa upp, men jag vågar inte det. Nej. Femfotahopp. Jag är skitnojig med att trilla. Ja. Men det här är något som, alltså nu har inte jag kört mycket, men min puls går upp direkt för att man blir liksom taggad och får igång adrenalinet, och det är ganska gött sätt att avsluta på, tycker jag. Väldigt bra konditionsträning. Japp. Ja, men då var vårt lilla träningspass klart och idag så står det ju hoppning på hästarnas schema, så nu tänkte vi gå ut och bygga fram bana, och grejen är att vi har ju mentaltränat lite, så det står redan massa hinder och hinderstöd framme. Perfekt! Men innan vi börjar bygga fram så tänkte vi bara ge ett par tips, och det är så många som är rädda för att hoppa, och vi har ju ägnat ett helt poddavsnitt åt ridrädslor, så ni får jättegärna gå in och lyssna på det. Men har du några specifika tips om du är rädd för att hoppa, Anna? Ja, men framförallt, alltså lista ut vad din rädsla beror på, för att många gånger så kanske ligger ett trauma bakom, det gjorde det för dig. Du trillade av och bröt överarmen och blev rädd efter det. Ja. För min del så var det många avramlingar rakt i hinder som låg bakom min hopprädsla, och man behöver liksom lista ut vad det är som grämer sig i kroppen, tror jag. Och jättegärna ta hjälp av någon professionell som kan reda ut rädslor också. Och det pratar vi mer om i poddavsnittet med Emily, som är väldigt duktig på rädslor. Så vill ni så kan du jättegärna ta kontakt med henne också, för hon är jätteduktig. Men framförallt det, men också hoppa regelbundet. Ja, alltså det hjälper så mycket, oavsett om du kanske är lite rädd för att hoppa eller om du inte är det. Men hoppar du regelbundet så kommer du bli mer varm i kläderna. Hoppning är ju en sån extrem färskvara. Jag tycker inte alls att dressyren är det, eller någon annan ridning. Men just hoppning, har du inte hoppat på typ 2 veckor så känner jag mig nästan lite, åh, nu var det länge sedan jag hoppade. Och då tappar man liksom lite känslan för hinder och tempo och rytm och sådär. Så hoppa regelbundet, det är nästan det allra största tipset, skulle jag säga. Ja. Verkligen, och det behöver ju, alltså allt är ju enligt ens egen nivå givetvis. Det behöver inte vara mer än 20 cm om du känner dig bekväm med det. Det är liksom inte där grejen handlar om, men hinder inblandat ofta. Gärna någon gång i veckan för vår del i alla fall. Och samtidigt så ska man inte hoppa för mycket med sina hästar. Nej. Det är viktigt att tänka på också. Så våra hästar hoppar ju en gång i veckan. Men eftersom vi ändå har, ja, men 2 hästar var, då blir det ändå att vi får hoppa 2 gånger i veckan. Och det tycker jag gör mycket faktiskt för ens, eller för att man ska kunna liksom utvecklas i hoppningen och bli trygg med att hoppa framförallt. Så där, då var den här lilla, ja, ska man säga, banan färdigbyggd, och här på långsidan så har vi 3 studs till 3 galoppsprång till räcke, till 2 galoppsprång och 2 studs, och det kommer vi hoppa från andra hållet också. Och sen här har vi 2 kryss som man ska kunna rida på båge från krysset till de respektive studserna. Alternativt på båge direkt från kryss till kryss, så att vi liksom tränar på att de är med oss i svängarna och sådär. Jag tror det kommer bli en bra och rolig liten bana som vi ska hoppa med hästarna nu alldeles strax. Ja, då är det alldeles strax dags för oss att rida då. Det är det, och du ska ju få hoppa lille tag i det, va? Det ska jag få göra, och det var ett väldans tag sen, kan jag säga. Det är ju mest du som hoppat honom nu det senaste. Ja, det brukar det väl i och för sig vara. Ja, det är visserligen sant. Så tag och fokus blir det nu som ska hoppa. För mina 2 godingar, de är ju inte riktigt helt friska. Boppen är på bättringsvägen. Han hade nog bara kanske typ sträckt sig i hagen eller något sånt där. Han är mycket bättre nu. Bella, hon har varit hos veterinären och behandlats. Men vi har pratat mycket mer om det i vårt senaste poddavsnitt, så jag tänker att jag behöver inte ta upp det här, utan gå in och lyssna på podden istället, och ni kommer se i rubriken vilket avsnitt det är som syftas på. Men ni behöver inte oroa er allt för mycket om Bella, utan hon kommer bli bra snart igen. Ja, det är ingen större grej, utan en liten sak. Men innan vi rider så måste vi faktiskt få hit lite mellanmål, för vi har ju tränat nu och så har vi plockat fram bana, det är lite ansträngande, och vi ska anstränga oss ännu mer alldeles strax, så att vi ska ta och fylla på energiförrådet lite. Ja, och jag kom på att det här är också ett tips för hur du blir en bättre hoppryttare. För ifall du inte äter ordentligt, då är det helt omöjligt att kunna prestera bra på hästryggen också. Ja, och hur jobbigt är det inte de där gångerna som man bara, men jag ska bara rida ut en sväng, och sen man skithungrig under passet. Ja, och det enda man kan tänka på är att magen bara, nej, det är viktigt att käka in den, hörni. Ja, och vi är väldigt noggranna med det, att äta liksom regelbundet över hela dagen. Vi jobbar mycket, vi är i stallet många timmar om dagen, och därför så förvarar vi också en hel del mellanmål och sådär i stallet. Och vi tänkte ta och visa det nu.
Den här videon är i samarbete med Y-Food och de har ju fantastiska produkter som funkar så himla bra för oss som ryttare. Eftersom att man kanske ofta är på språng, man kanske inte har tillgång till någon kyl direkt i stallet, för att många stall är ju liksom byggda i gamla ladugårdar och att man kanske inte har möjlighet till att ha världens mest fancy salkammare eller sådär. Men jag ska visa, jag ska dricka lite pulver nu har jag tänkt, och jag har tagit med mig en shaker. Och sen är det så smidigt för jag kan ha mitt pulver stående här. Så då fiskar jag upp den här. Och det är min favoritsmak som är choklad. Det är väl ingen som är förvånad över att det är min favoritsmak. Nej, inte direkt. Så nu ska jag gå och blanda. Och då börjar jag med att fylla upp med 300 ml kallt vatten. Alltså 3 dl. Jag ska bara hitta det på kiken här. Det är dit. Fyller vi upp. Har du gjort vattnet riktigt kallt nu då? Ja, det har jag. Det är viktigt tycker jag. Jag gillar ju inte ljummet. Inte jag heller, ni som har sett vår byter kost med varandra video. Där håller jag med dig. Mm. Och nu ska jag bara ta och fylla upp med pulver och ha min lilla avlastningsbord här. A.k.a. tvättmaskinen. Perfekt, med tvättmaskiner i stallet av flera anledningar. Precis. Och då fyller jag upp med 3 såna här skopor med pulver. Och man kan egentligen tänka att en skopa per deciliter. Så det beror på hur hungrig man är. Liksom känner man att ja, men jag behöver bara lite grann, då kanske man väljer 2 deciliter. Det är ju helt upp till en själv. Om man är superhungrig kan man ta det som är. Precis, jag brukar ju ta, man kan säga, en hel dryck till exempel som jag brukar dricka. Tar jag en hel dryck om jag äter det till exempel istället för frukost, om jag är iväg på tävling till exempel. Och om jag är i stallet så brukar jag kanske dricka en halv dryck, för det är sällan som jag är lika hungrig då liksom. Mm. Exakt, jag ska bara skruva på locket ordentligt så inte far över hela tvättmaskinen. Och så är det bara att skaka. Och det är väl ungefär 10 sekunder, men jag brukar skaka lite till för jag tänker att jag bara får det rejält gjort. Får man lite armmuskelträning också under tiden. Exakt. Och det här pulvret är ju både laktosfritt och glutenfritt. Det är dock inte veganskt, så jag brukar välja de veganska dryckerna från Y-Food istället. Ja, men det här passar ju väldigt många eftersom det är både laktos- och glutenfritt. Och nu är det bara att dricka. Alltså det här pulvret är så gott. Okej, men vill du ha vanilj eller choklad? Ja, det här är så svårt för jag är ju också normalt en typisk chokladtjej. Men jag tycker att båda de här är så sjukt goda. Så jag vet inte, jag drack choklad igår så jag tar vanilj idag. Tackar, tackar. Tuffa val här i livet. Verkligen. Och mina drycker är då veganska. Det finns icke-veganska drycker också och de finns ju lite fler smaker. De veganska finns i choklad och vanilj och de är verkligen supergoda. Som jag nämnde förut, om jag åker på tävling eller som när jag var med Bella hos veterinären och går upp svintidigt på morgonen, då vill jag gärna sova lite längre om det går. Så då tar jag en sån här i bilen på väg dit. Det är perfekt. Nej, men det är perfekt för de här innehåller alla näringsämnen du behöver, så att man behöver känna att man missar någonting genom att dricka en sån här dryck, och det tycker jag är perfekt. Mm, så bra också att ladda upp med det här till tävling eller träning, för om jag har ätit en stor portion med vanlig mat, då blir jag lätt trött, jag blir lätt liksom tung i magen, man kan få håll. Mm. Hur jobbigt är inte det? Det har jag aldrig fått när jag har druckit en sån här dryck, kan jag säga. Nej, så jag tycker det är extra bra när man verkligen ska prestera, som du säger, på tävling till exempel. Då behöver man inte vara rädd för att något håll ska hindra en från att prestera. Jag har en fråga till dig nu, Anna. Mm. Vad tycker du är godast, pulvret eller drycken, och vad är det för skillnad på dem? För vi har fått frågor om de smakar likadant. Mm. Alltså jag gillar ju båda väldigt mycket, men om jag ska jämföra, det här är ju chokladdrycken på pulver och sen så har jag även druckit chokladdrycken på burk eller på flaska. Och jag tycker nog att pulvret är nästan lite rundare i smaken. Okej. Okay. Och det tycker jag är ju väldigt gott, för det blir liksom, vad ska man säga? Lite fylligare. Ja, men lite fylligare. Mm. Och det är ju lustigt för att man tänker så här, en dryck som blandas med vatten, det kanske inte låter så här skitkul. Mm. Men det är väldigt fylligt och gott, så att jag skulle nog säga, och får jag bara välja en så väljer jag nog pulver faktiskt. Nice, och pulvret är dessutom billigast. Ja. Så du skulle rekommendera det? Ja, men jag gör nog det. Om man ska välja en produkt så chokladpulvret är min absolut favorit. Och vill ni också testa de här fantastiska måltidsersättningarna och mellanmålen som vi alltid äter i stallet, då har vi en kod till er och den är Älvstrand10, och med den så får ni 10% rabatt hos Y-Food. Och vi har såklart länkat till Y-Foods sida i beskrivningen. Tack så jättemycket till Y-Food för att ni är med och sponsrar oss. Ta-da! Nu är våra goa grabbar inne och vi är redo för lite hoppning snart. Men jag måste bara säga att Tagan har så rolig det senaste när man ska ta in honom. För han går liksom först åt ett helt annat håll och sen typ tvärvänder han och går mot det. Jag tänkte ta ett litet exempel idag.
Vi låtsas att fokus, han är jag som kommer och hämtar Tage och jag är Tage. Då går Tage så här. Hej! Alltså det ser så roligt ut och man ska knissa till lite grann varje gång. Ja. Men hur du? Och den här killen har legat och sovit lite innan. Ja, det har du gjort. Nej, men vad han har blivit nafsig, Anna. Nej, det var han inte, han har precis fått mod åt. Ja då. Ja, du är också god, men inte lika god som dig. Men det är ingen som gör uppmärksamhet till dig, Tagis. Du är ju världens finaste. Ja. Men du är inte lika gussig som Fokus, det är du inte. Nej, han bara visar när han tycker det är gött att bli kliad. Ja. Tage har verkligen en rolig päls, för inte nog med att han har vita prickar lite överallt. På vissa ställen har han ju också liksom så här mörka fläckar. Och det här är liksom inget skav, utan det är hans typ skinn som är mörkare där. Ja, han har alltid haft det, han har alltid sedan vi köpte honom. Du är en trefärgad häst kan man säga. Vad gör du? Skärmis. Och jag är inget jättestort fan av Tages sadel, så jag tänkte, nu när min kära häst inte rids så ska jag prova och se hur hennes sadel ligger på Tage. Om vi kan få den att funka genom att eventuellt lägga på den här, vad heter den, trapezuspadden som vi köpte till honom. Och vi tar väl och fortsätter med våra tips då för hur du kan bli en bättre hoppryttare. Och någonting som är så viktigt, det är att hitta en bra tränare. Och det ska ju vara en tränare som utmanar dig på en lagom nivå. Som liksom tar dig utanför comfortzonen, men lagom mycket så att du inte gör någonting som du absolut inte vill. Så att du inte känner dig tvingad till något eller pressad till någonting. Men en tränare som ändå peppar. Och jag måste säga att vår tränare Sten är väldigt bra på det. Det känns som att både du och jag har blivit mer självsäkra i hoppningen sen vi började träna för honom. Ja men verkligen. Och det är så viktigt också att den känner att ja, men nu kan jag nog pressa på lite utan att det blir att man hamnar, om bubblan är här vid mans huvud liksom. Mm. Att man hamnar här ute utan att man faktiskt hamnar här. Och att man successivt kan öka det där. Och ett litet tips när det kommer till avståndsbedömning, ja det är ju delvis såklart att jobba mycket med bommar i paddocken. För då har man ju inget hinder som man kan komma väldigt fel på, utan i värsta fall kommer man lite fel på en bom och det är inte så mycket som kan hända kanske. Men också att man kan ta det lite lekfullt i skogen. För att ja, men när man är ute i skogen så kanske man kan försöka att galoppera och känna av avståndet till en rot eller någon liten stock. Eller att man kanske till och med rider på en stig och ser en bältstock och att man tänker, nu ska jag få rätt galoppsprång fram till den stocken. Så att man försöker att börja anpassa galoppen ut i skogen. För jag tycker att hästarna ofta har ju en lite bättre framåtbjudning ute i skogen. Så det kan vara lite enklare att få in känslan vilken galopp man behöver. Och det blir liksom lite mer avslappnat. Det blir inte det här att nu ska vi hoppa och nu ska vi känna in avståndet. Utan man kan ta det lite lekfullt liksom. Och om vi ska ta och knyta ihop säcken lite det här med skogsridning, så måste jag också säga att skogen är ju ett utmärkt ställe att liksom träna på din egen och hästens kondition, din egen styrka och din lätta sits. För ifall du till exempel är ute och galopperar mycket, står upp i lätt sits, då får du dels träna upp lårmusklerna och framförallt ländryggen. För damn, det är jobbigt att vara ute och galoppera mycket. Jag får i alla fall rejält med träningsverk i ländryggen efter ett galopppass. Så det är verkligen superbra att träna på sånt också. Och också då när du rider ut i skogen att du verkligen känner efter kanske hur du får balansen i stigbyglarna. Så att du får bra svikt i knäna. Så att du hittar din position eller vad man ska säga. Ja, Fokus vill inte vara med på bild. Och den här ser hur miserabel ut som helst. Men det är som du äger, Ben. Ja. Vi tänkte ta ett litet till tips nu innan vi sitter upp. Och det handlar om dressyr. Jag tror att många hoppryttare och kanske främst yngre hoppryttare, typ ponnyryttare, tycker att dressyr är någonting väldigt tråkigt. Det är min fördom i alla fall. Ja, och kanske att det är ett nödvändigt ont. Mm. Men det är bara det att är man väldigt noggrann med dressyren, man behöver inte tävla det, absolut inte, utan det räcker med att träna. Men tränar man regelbundet för någon duktig tränare som man trivs ihop med och verkligen nöter på med dressyren och varierar allt annat förstås, då blir hoppningen mycket lättare.
För att du kan enklare reglera hästens galopp när du ser att nu kommer jag nog lite stort på det här, så nu får jag trycka på lite för att det ska bli lagom och galoppstrång. Då lyssnar hästen förhoppningsvis fram också. Mm, och den blir enklare att svänga. Ja. Och vi alla vet ju att hoppning går ut på att rida egentligen så snabbt och snävt som möjligt. Och då behöver han vara duktig i dressyren, för annars så är det svårt att få till bra svängar och en snabb omhoppning. Ja, och ska man vara sån, alltså hoppning handlar ju egentligen väldigt mycket om dressyr. Det är ju inte mycket som är ren hoppning. Och här man brukar säga att 99% av hoppning är dressyr. För att det är ju där, det är tiden emellan hindren liksom. Ja. Så det är väldigt viktigt, och också viktigt för att få en hållbar häst. Så att man inte bara sitter och hoppar hela tiden, utan att man också är noggrann med dressyren, får hästen att arbeta på rätt och muskla sig rätt. Då kommer han ju också att hoppa bättre om den blir starkare i kroppen. Jag märker mycket på Bella till exempel. Har alltid haft en bra känsla på hinder till henne. Men nu när hon är bättre i dressyren så kan jag reglera henne mycket enklare fram och tillbaks. Nu har hon blivit 7 år, så vi har varit ute på lite omhoppningar. Jag har kunnat börja svänga henne. Mm. Det var inte lika lätt när hon var ung och inte lika stark i dressyren. Mm. Och jag måste säga att jag tycker att det går lite both ways också. För Fokus del så har vi utvecklats mycket i dressyren tack vare att vi faktiskt hoppar och hopptränar också. Mm. Så att det märks verkligen att de två grenarna går lite hand i hand. Mm. Och de är väldigt roliga båda två. Verkligen. Då är det snart dags att börja hoppa. Och ett stort tips från vår sida, det är att om du hoppar i galopp, det är att lära känna hästens galopp. För alla hästar har ju olika stora galopper, vilket blir till olika utmaningar när man ska rida på relaterade linjer. Boppen till exempel, han är ju över 1,80. Som honom har jag alltid fått liksom jobba upp en galopp som är lite stampigare och högre än att han ska galoppera på framåt. För då blir det ju alldeles för kort i linjerna. Mm. Och med Taget till exempel, som är en liten häst, han behöver man istället få framåt så han sträcker ut sig. Och en övning som är bra att göra det för att få kontroll på det är ju tempoväxlingar. Men jag tänker att vi tar och visar på lite tempoväxlingar nu. Då har vi hoppat fram lite och vi tänkte ta och snacka om det kanske allra viktigaste tipset tycker jag. Och det är att få till en bra galopp på hästen. Men vad är då en bra galopp, Anna? Ja, det är ju en lagom galopp. Och vad är nog det? Nej, men det är ju att man hittar den här galoppen som är spänstig. Där hästen, man känner att man kan få hästen antingen fram och tillbaka beroende på vilket läge man ligger till hindret. Och att den är liksom lite poppig som ett popcorn, så att den inte blir lång och långsam eller för snabb. Mm, precis, att den är framme på skänkeln som vi brukar prata om. Och det innebär ju att när man lägger till bara en liten skänkelhjälp så ska hästen direkt liksom bjuda framåt. Och även om jag tar ett tygeltag för att bromsa upp så ska hästen bromsa upp. Ja. Och det kan vara lite klurigt ibland att få hästarna dit. Men ska både du och jag kanske försöka visa nu när vi hoppar. På första hindret så har vi en dålig galopp eller lite såsig galopp. Och sen att vi rider upp den till den här energiska och härliga galoppen till andra hindret. Mm. Och det ni kunde se nu, det tyckte jag ändå var ganska tydligt, att mot första hindret så var båda två liksom väldigt såsiga och loja. Och Taget kom nära och Fokus kom stort och det blev inget jättebra språng. Och sen på andra hindret så var båda två mer framme, för skänken hade en mycket ärtigare och lite mer igång galopp. Ja, och det kändes som att du kom ju väldigt bra på ditt hinder utan att du behövde göra så mycket. Mm. Men jag såg ett lite större avstånd, så därför valde jag att driva på Fokus lite. Och då lyssnade han ju på det och då kunde vi gå av lite större. Men ändå att det blir bra, att det inte blir liksom såhär Så att ja, vi har nu visat lite allt möjligt här nu tror jag. Ja, men det tror jag. Men nu ska vi ta och avsluta den här hoppningen med våra övningar som vi har ställt upp. Mm.
ordentliga vägar. Det gjorde inte jag. Jag har ett päron här som Fokus är väldigt sugen på som han ska smaka på. Vad hette det här päronet det var? Nisha, det är. Vi kan skriva det i beskrivningen eller i filmklippet vad det heter. Ja. Det är i alla fall, alltså du är så taggad. Det är i alla fall ett päron som Emma tänkte, det här ska jag testa för att se vad det är för något. Men alltså det är inte gott. Skal lite svinhårt. Och sen så är det väl egentligen fel på själva smaken, men det nej. Smakar ju ingenting. Nej, typ inte. Men ska vi se vad Fokus säger om det här va? Han bara, jag vill ha det. Lugn. Herregud, akta det Anna. Men jag tänkte ju ta, vi skulle få en bit. Vad du det? Tack. Fick du något? Nej. Han kommer äta upp allt. Nej. Åh, ja. Fokus äter det. Tager ju lite med kräsen. Fast den här är ju så mild i smaken. Oh my god, Tager, du ser så rolig ut. Han bara, vad fick jag i munnen? Var det gott? Nej, jag tror att det snarare duger. Det kommer ju till och med ut lite grann. Men det, han fick in en ganska stor bit. Men den där ser ut att vara sugen på mer. Ja, det tror jag det. Men jag har ju... Men herregud. Oj. Men Tage. Nej, men jag blev så besviken för jag bara, det här päronet har jag velat prova ett tag. Ja. För jag tycker att de ser typ så här mjuka, saftiga och goda ut. Men fy fasen, alltså den var inte det minsta lilla god. Nej, men jag tror att hade du tagit bort skalet på den här så den var lite sötare. Så det kan ju hända att den var lite omogen nu. Ja, kanske. Men ja, nej, jag föredrar andra päron måste jag säga. Du vill ha mer. Oh, give me that pear. Och jag har känt av nu att jag har ont i mina benhinnor. Alltså typ framsidan av foten och så upp typ hit. Känns det som att jag har någon sorts träningsverk-ish grej. Och jag bara, vad fasen kan jag ha fått det ifrån? Men jag har insett att det är från när jag har sprungit med Bella på Husaby på gången. Dun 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 dun. Men gud. Jag vet hur otränad man blir. Eller? Det är, visst, det är lite hårt att springa på. Men mina ben borde inte vara helt döda för det kan jag tycka. Ja, och nu är det lite putsstuga här medan hästarna äter ute. Och jag tänkte dra dagens sista tips. Och det är att ta inspiration av dina förebilder. Och det här är ju någonting som är väldigt positivt med sociala medier. Där är det väldigt lätt att hitta dina förebilder. Ja, precis. För det finns ju ändå ganska mycket... negativt på sociala medier också såklart. Och mycket kan man bli pressad av. Men det gäller ju att hitta den där guldkornen som man själv känner att man blir inspirerad utav. Ja, och det som är kul också, det är att många av de större ryttarna finns ju också på sociala medier. På Instagram till exempel kan man ju följa de allra största ryttarna i världen. Och jag har nog typ, jag har ju läst Peder Fredrikssons bok. Och jag har nog lyssnat på alla poddar som finns med honom. Så det är väldigt enkelt att hitta inspiration på sociala medier om man vill det. Det är det verkligen. Och har du någon som du följer som du känner att du blir inspirerad av, Emma? Ja, men det är väl Peder Fredriksson skulle jag säga. Ja. Väldigt duktig. Mm. Och sen så tycker jag att Johanna Lassnack har väldigt fin sits. Och
Ja, men det ser alltid väldigt följsamt och fint ut när hon rider, så där kan jag ta inspiration också. Verkligen, jag också. Johanna är en stor inspiration till mig och det är så roligt. Det är ju bara liksom en bonus att vi känner varandra också dessutom nu. Och jag tycker att hon är väldigt ödmjuk och fin person dessutom. Mm. Så se till att hitta era guldkorn på sociala medier. Nu försöker Tage sno fokus mat, ser jag. Vi får återkomma, kom en stund. Ja, herregud, hästarna var lite ivriga på att få komma ut, kan jag säga. När man hade ätit upp, de bara, nu är vi klara, nu vill vi ut. Ja, de ville väldigt gärna ut. Men en rolig dag i stallet, duktiga hästar. Hoppas att ni har uppskattat våra hoppstips. Och ifall ni har egna tips så får ni såklart jättegärna kommentera det. Det finns ju hur många tips som helst att ge. Det här var de första som came out of our minds. Ja, men precis. Och herregud, det finns så mycket mer man kan tänka på. Allt från när det kommer till sits, till vägval, till... Men vet vad, men alltså, tränare finns ju också av en anledning. Ja, verkligen, det gör det ju. Och glöm inte bort att använda vår kod ÄLVSTRAND10 hos Y-Food ifall ni vill prova deras fantastiska produkter. Och länk till dem, det finns i beskrivningen. Ha det så jättebra, hörni, så syns vi snart igen. Det gör vi. Hejdå!